Nu är det bara, du kan komma med en, du kan vara en ny artist bara. Och du snackar om guns och så blir det hype. Show what's up, det är Metaphor från Sverige. Jag singlar ut som Kalashnikov, BMW, Wayne Gretzky och så vidare. De åtta på listan, det kommer det gå som Della Dome. Checka dem, brukar så heta, de ryker som Marlboro. Vi happat dem rapid och rapid. Och kakakaka, Kalashnikov. Vätterna vaktar dem, säg till dem, joina oss, säg till dem. Men jag släppte min första singel 2011 faktiskt. Spray Cans, på engelska. Så det var efter 2011 egentligen det började, men jag har hållit på längre. Och jag har breakat och graph har jag målat sedan 20 år tillbaka. När jag släppte Spraycans 2011 då, så, och den började spelas på radio, så tänkte jag shit, det är verkligen folk som lyssnar. Och innan dess var det bara, det var kul bara liksom, för kompisar så här, skicka på MSN way back. För, jag, alltså för när jag rappade så började jag på engelska, men då fick jag inte lika mycket så här feedback och hype. Men jag gjorde någon svensk vers på någon gästgrej, så fick jag massa så här, folk ringde mig och fick sms på wow, fan fett på svenska. Har du liksom fortsatt en dröm om att få det till på engelsk eller? Jag vill ju ett projekt i alla fall på engelska, ett projekt. Vad det blir för projekt vet jag inte, men en EP minst. Men det engelska känns inte lika aktuellt idag, så får man kolla hiphop-scenen idag, just i Sverige och i Skandinavien, så är det svenska, norska, liksom, det är mer än det engelska, liksom, känns. Det känns som att folk lyssnar mycket mer på det nu. Det var väldigt såhär, det personlig skiva är det, mycket personligt såhär. Grejer man inte, eller man kan lära känna Metaphor så som person. Mycket så här, det är allt som så här, förlorad kärlek, mycket party och ja, det är mer så här, väldigt personal så bakom, men även om det säger det är commercial, det är liksom BMW, Wayne Gretzky så, men det handlar inte om BMW bilar eller om Wayne Gretzky, utan det är mer så här, det är bakom historien. Först var det CD, ja, precis, fysiskt. Då jag tänkte så här, för ja, om man kollar idag så är det ju bara streams och online. Jag tänkte, för då när jag började med musiken så var det mycket så här, om du fick ett skivkontrakt så var det industry och det var mycket så här physicals, copies. Men det är försvunnit idag på grund av streams och Spotify och så, och iTunes och allt det där. Tänkte jag, men jag vill ändå släppa skiva och ha haft en skiva. En riktig skiva liksom. Och det var det, och jag sålde skivor till folk som inte sa en CD-spelare. Det var mer att kolla om folk ville supporta, och jag sålde 300, så tänkte jag okej, jag sålde 300 och jag beställde 500 exemplar. Tänkte jag, men jag lägger den på jag släpper den igen, och då var det online också. Alltså nu börjar ju standarden ha höjts väldigt mycket, och det är mycket mer så här independent släpp. Men det är inte i Stockholms nivån när man får ut musiken, om vi pratar streams och så. Men det börjar komma. Jag tror att det har att göra med mycket, alltså om man kollar från Norge så ser ni ju scenen utanför. Om man är inne i Göteborg så är det så här, vi ser om jag och du är artister och du droppar, då droppar du bara, du får ingen push från någon annan, utan du får med din egna liksom base. Medan utifrån kanske det ser ut som att Göteborg, ja, det är hype och många hjälper varandra, men det är inte så alls. Så jag tror att de här waven är att det är lyssnarna, vi ser från Norge eller från Stockholm som lyfter det, och så slutar de lyssna. För i Göteborg så är det inte så här att det är support. Det är nu på senare tid när den här, vad heter det, orten-grejen har kommit, som det har blivit mer push. Alltså det är, jag har många så här dubbla feelings om det. En är att folk som inte kanske är insatta i kulturen tror att hiphop är bara gangster rap typ. Det är inte så. Men det är så, alltså det är tråkigt på ett sätt. Idag du kan komma som en ny rappare och göra någon orten grej och bara för att du är ny och du snackar om gangster och guns typ, så får du jättemycket streams. Och that's it. Och så helt plötsligt så är du artist. Jag lyssnar på norsk rap också, och det har blivit det här gangster-rappen, för att
det låter ju, det är tungt och det är hårda beats. Kanske inte så mycket lyrics egentligen. Och det blir väl att kidsen tror att det är så det ska vara. Men det är inte många som vet att det, när hiphop föddes så var det för att det var non-violence liksom och motvåld. Och hiphop födde, eller hiphop fyllde 44 år för någon dag sen bara. Och jag tror inte att 5% av de som rappar idag som är kids vet ens var hiphop kommer ifrån. Och det är synd. Göteborg har ju varit känt för att vara ganska så här classic hiphop. Nästan boom bap, lite så. Men nu är det med, det har kommit in den här nästan, eller det är trappen fast lite mer tempo och mycket melodier och så. Och det är ju fett, men jag tycker det låter ganska likadant. Och det, jag tycker det är tråkigt. Om du kollar min största singel, det är Kalashnikov. Och det är inte min favoritlåt med mig. Men jag kände att jag ville testa om det gick den här orten-grejen. Och ja, den blev ju min största singel. Och för att det är nu i tiden och det passar. Men det är ingenting jag gillar. Jag lyssnar inte på den musiken. Men jag ville testa och det blev min största singel. Och det säger ju mycket om klimatet, hur det är idag. Med folk som lyssnar på svensk hiphop. Man vill höra den här gangster-grejen. Det har ju gjort mig till den jag blev. När jag var yngre så lärde de äldre mig vad kulturen var. Idag har det inte... Det har tappats på vägen någonstans. Att, alltså var hiphop kommer ifrån. Och idag... Alltså om du kollar de som rappar i Göteborg idag som kommer nya. De har inte så koll på vilka som rappade för 5 år sedan. Var, eller hur scenen var. Man vet ingenting. Utan det är bara så här, jag rappar och what's up, fuck off typ. Alltså Tommy T, allt Tommy T liksom proddar, mycket såhär Jesse Jones gammalt. Nu på senare har jag lyssnat på Pumba, kommit in på faktiskt. Men det är mer gammalt såhär, om vi pratar Jesse Jones eran där. Sen har det blivit såhär, nu när det är nytt som man hört, vad han är, Kamelen typ. Det är också bittersweet. Han är ung och det är så här, det ska vara fängelse typ och det där imagen och man ska in och ut från fängelse. Och så släpper man en låt och så är det miljoner streams liksom. Men det är nice ändå. Det var via er YLTV faktiskt. Jag tror ni hade droppat reklam för mitt album då. Och så kommenterade han där och jag svarade på han. Och då hade han kontaktat mig bara, fan vi borde göra någon collab typ. Så det var typ där vi började prata, jag och TMSD. Jag vill göra mer i Norge för att jag har kollat min statistik så här. Och jag spelas mest i Stockholm. Och sen är det Göteborg och sen är det Oslo. Faktiskt. Och när jag kollat mina views och så, mycket är från Norge. Och då tänker jag, det är norrmän som lyssnar. Och då är det aktuellt att göra grejer i Norge. Så hitta upp Tommy kanske.